Hej allihopa! Idag vill jag visa er ett klassrum på vår skola. Det här är ett klassrum för elever som studerar på SFI kurs A. Nybörjare, de som lär sig att skriva och läsa på svenska. Häng med! Vi får titta i alla lådor. Vi får titta överallt. Spännande! Det är ett litet men mysigt klassrum. Det finns bänkar och stolar. På varje bänk finns alfabetet. Alla vokaler är markerade med röd färg. På väggarna finns det många bilder. Vi kan titta lite närmare. Det finns också bokstäver och bilder med ord. Ved, deg, det här är deg, ben, tak, vas, hav. Så det finns bilder till varje vokal. Det här är vokal A, E, I, O, U, I, Å, Ä, Ö. Och det finns bilder på olika fåglar, träd, djur. Vi går och tittar på den andra väggen. Här finns det bilder med olika årstider. Mars, april, maj. Det är vår. Juni, juli, augusti. Det är sommar. September, oktober, november. Det är höst. December, januari, februari. Det är vinter. Här är det bilder. Vi kan titta lite närmare. Det är grönsaker. Gaffel, tallrik. Köttbullar. Det är mat. Salt och ost och kött och morot. Ja, det är matbilder. Det är bilder med mat. Och så finns det ord vad allt heter på bilden. Så eleverna kan läsa frukost. En kopp kaffe. En smörgås eller en macka. Basilika, en krydda. Lax, gurka, tomat. Ostkräm och bröd. Sen har vi en karta på väggen här. En karta. Och det här är händer. En hand, många händer. Det är elevernas händer. Shakila från Afghanistan. Shukri från Somalia. Sofia från Eritrea. Mary, Nigeria. Från alla länder. Så alla elever som studerar i den här gruppen, de har ritat av och klippt ut sina händer. Och så kan man hitta sitt land på kartan. Det finns också en karta över hela Sverige.
Det där är något spännande. Vi kan titta i alla lådor och se vad som finns i lådorna. Och de där lådorna också. Och där är lärarbordet. Det finns en dator på bordet. Där finns det fler bilder. Så på alla väggar finns det mycket att titta på. Här finns det en kalender för mars månaden. Idag är det den 28 mars. Och 29 är det imorgon och alla är lediga. Det är påskhelg. Det finns en kalender med alla månader. Här är det bilder också. Vem har ritat dessa bilder? På bordet ligger många bilder med. Det är påskbilder. Det här är påskgodis, påskägg, en tekanna. Det här är påskmat. Det finns mycket. Vad är det här? Påskmust. Påsköl. Det är påsköl. Okej. Och det här är en tavla. Vänster, höger och hela alfabetet finns också. Vid sidan om tavlan finns det många bilder med väder. Det är mulet, det regnar, blåser, det snöar. Det är kallt, solen skiner, det är varmt. Här finns det lite mer. Det är åskar. Det är dimmigt. Det är också dimmigt här. Här finns det 2 bord med en massa spännande saker. Det finns bilder, ord, yrken. Det finns kort med det är en kvinna. Hon heter Gunilla Ekman. Hon är 60 år gammal. Hemland Sverige. Så det finns kort med olika personer. Och deras namn. Var de bor. Hur gamla de är. Så att eleverna kan öva på att presentera andra personer. Och sig själva. Vad är det här? Där måste det vara. Vänta. Vi ska kolla, jag ska öppna de små påsar eller säckar. Med... vad finns det? Ja, det är pennor. Så det är pennor som eleverna kan använda. När de skriver eller markerar med olika färger. Så det finns färdiga påsar med pennor. Och det finns många kort. Kort med ord, med bilder. Så att man kan samtala. Vad är det här? Arg. Glad. En glad gubbe. Ledsen gubbe. Jag lägger tillbaka. Det finns jättemånga bilder här. Jättemånga. Så man kan jobba med det man vill och det man behöver. Det finns kuvert med ord. Det finns också pennor här. Whiteboardspennor. Man kan skriva på tavlan. Så finns det 1 miljon pennor. Det finns sax. Det finns tejp. Lim.
Häftapparat, servetter och papper. Skrivpapper. Eleverna kan skriva. Nu går vi och tittar här. Det finns en klocka. Och jättemånga burkar med allt möjligt. Här står det djur, aktiviteter, månader, siffror, personnummer. Det här är tärningar som när man vill spela något spel. Trafikbilder, kläder, sudd. Där finns det sudd. Jättemycket. Saker i hemmet. Intressant. Det är påsar med en korkskruv. Vad är det? En gryta. Det här är blå-rosa. Blå-röd. Jag vet inte vad det betyder. Rosa-gul. Rosa-orange. Men det är något som man kanske kan dela ut det till vissa elever. De som man ska ha rosa-orange. Det är kort som passar till varandra. Så kan man spela spel. Öva på någonting. Det. Bokhylla. Många böcker. Se. Det är ord man ska träna läsa. Kanske skriva för att skriva av. Pennor. Kort med bilder. Jättemycket. Där är det också kort och här är det också. Nej, där var det tomt. Det finns ingenting. Det är tomt. Det här är ett kvitto. Ett kvitto från Willys. Så eleverna kan läsa kvitto och studera. Där var det jättemycket. Det är allt möjligt. Ser ni? Det är jättemycket material. Det här är material som man använder på lektioner. På sina lektioner. Det är papper, bilder, ordkort. Allt möjligt. Det är jättemycket material. Det är en lärare som Silvi. Hon heter Silvi. Hon har gjort allt det här. Bokstäver, ABC och ord. Salimsdag, det måste vara ett namn. Här finns det också ordkort. Så allt det här använder eleverna på lektionen. På sina lektioner. Här var det en klocka. Över i. Så nu är det 3 minuter över 12:30 till exempel. Över 12:30. Ja, det finns också blommor. Fina gardiner. Och genom fönstret kan man se parkeringen här. Vi kan se parkeringen. Det finns några bilar som är parkerade. Där borta är det Arlanda flygplats. Ett jättefint och mysigt klassrum. Vad tycker ni om det här klassrummet? Visst är det ett mycket fint klassrum. Skulle du vilja studera i ett sådant klassrum? Skriv en kommentar.